Det är inte en dålig sol idag. Den här kommer falla ner som ett ägg rakt ner i vattnet. Thailand i miljö? Inte. Vi är vid poolen när vi ska göra någonting av första dagen här. Det är jättemysigt område. Så att nu får vi ta vara på tiden. Nu är det bara 2 veckor kvar lite drygt. Solen har nu gått ner och det har blivit betydligt svalare direkt när solen har gått under sin horisont. Och klockan är nu strax efter 7 och det är dags att gå äta lite mat. Jag skulle gärna vilja flyga drönaren som de också gör här, men jag har läst på reglerna kring att flyga drönare. Det är 3 olika typer av dokument och en särskild försäkring som krävs för att flyga drönare i Thailand. Och böter kan vara upp till 1 000 000 kronor och 5 års fängelse, så att jag skippar att köra den idag. Vi ska bege oss till hotellet för att bada lite i poolen och sen ska vi gå och äta på Tushes. Det gör ingenting. Stoppa in dem bara. Så går vi och badar, duschar vi i poolen och sen så hoppar vi snabbt in i poolen och får bort allt saltvatten. Och sen går vi hem och duschar. Okej, ska du säga hej då stranden? Då går vi från Kata stranden för den här gången och vi ska gå och äta mat. Kommer ni? Bra. Vi är i Thailand, då äter man thai-mat. Spaghetti bolognese. Eller så äter man green curry med kyckling. Eller en klassisk pad thai, det tycker jag är godast. Men vi tog in lite olika små saker, så får vi äta. Och sen ska man äta pannkaka på gatan eller någonting så. Vad har Oliver? Ett hjärtis. Ja, det var det faktiskt. Det är en tallrik som är formad som ett hjärta. Nu ska vi hugga i äta lite. Skönt att vara där. Det är skönt att bada i miljö. Vill du se? Okej, hoppa ut då. Välkomna in till vårt nya boende. Så vi blev uppgraderade från det ena rummet till det andra. Och precis så här. Please accept our apology. Och här har vi... Och kolla här. De ber om ursäkt för att det luktade illa på toaletten. Så att, det är inte deras fel. Men sängen ser ut som den gör. Anna kan öppna balkongen. Och sen så ser toaletten ut på det här sättet. Vi har toalett och vi har en jättestor dusch där, så. Och bäst av allt är att vi från en lite sunken poolview fick den här utsikten istället. Kolla nu. Nej, det här måste ju vara det finaste rummet på hela hotellet.
Nej. Var det fint där Emilio? Vad säger ni grabbar? Fint där. Ja. Kolla vilken utsikt. Ja. Vi bodde där nere, längst ner i den där byggnaden, och nu kom vi högst upp i den här byggnaden. Det är riktigt fint. Och här bor vi i Kata Beach i Phuket, Thailand. Och här kan pappa filma fina soluppgångar. Solen går upp där borta, och så går den ner där. Kommer aldrig lämna rummet. Ja? Kommer aldrig lämna rummet nu. Ska vi gå och bada? Och utsikten från rummet från här vid. Det är slimmet, eller? Pussan då? Vem är Emilio? Är han din lillebror, Oliver? Nej, inte i munnen, Emilio. Nej, in med tuggan, Oliver. Hans fingrar är smutsiga. Åh, du är duktig. Bra killen. Så gå där. Emilio. Oj. Ja, pappa. Kom. Mamma, jag är lite tuffig. Ja, det finns vatten. Men nu kommer den här, Oliver. Kolla, den landar. Mm, Oliver äter glass på McDonalds i Patong. Emilio äter glass. Det går till Emilio. Vilket land har du gillat mest då, Oliver? Alla var fina, men var det någon du gillade lite mer än någon annat? Allihopa. Var har du varit någonstans då? Singapore. Ja. Thailand. Ja. Malaysia. Malaysia. Ja. Egypt. Vad gör du för något? Ligger du nedgrävd i sanden? Va? Vad är det här? Kille, kille, kille! Kille, kille! Kille, kille, kille! Är det skönt? Är det skönt, Oliver? Swiss Hotel. Och Emilio sitter och hänger i poolbaren. Ah, okay. Vi badar lite där.
då går vi ner. Då går vi ner från barstolen och sen åker vi bara istället. Har du fått? Vem fick den då? Postkaren? Va? Ja, ganska. Hjälper dig? Ja. Vad har du fått där i? Är det där? Ja, samma sak! Va? Har du också fått en bit? Ja. Ska jag öppna den, Emilio? Ja, jag fick den här fatta kornen! Va? Nej, vad på skorren? Ja. Får se? Ja. Oj. Får se? Va? Vilken kille! Det är en ny kusin. Tjena! Vad stor, hur gammal är han nu? Sju månader. Han tittar på mig. Slog han och sen bara... Slog han? Tjena kompis! Har du... Det här är... Va? Har du varit så... Vad här blir du? Vad är du? Moste? Moste. Moste. Jag lär mig alla sådana saker. Jag fastar. Faster. Ja. Faster. Ska du gå till faster Anna? Hålla koll på pappa. Åh, titta här. Det här brukar vara roligt. Kamera. Ja, vill du hålla den? Hallå! Har du sett Oliver och Emilio? Mamma håller en annan bebis. William. Titta Emilio. Titta Emilio. Inte så nära Oliver. Han kan bli rädd Oliver. Han är liten och vi är nya människor. Ja. Ja. Spännande video. Bebis. Så. Det var något som inte gjort på hela resan och äta japans. Och det är spännande. Då presenterar man maten på det här sättet i fönstret. Vad som ligger på tallriken, vad det kostar och ungefär portionens storlek. Så Oliver, det är första gången han ska äta japans. Och det man också äter här, det är ju självklart sushi. Och nu blir det då mat på japanskt vis. Är du hungrig Oliver? Och vi är inne i Yangsleon, och Yangsleon är ju det största köpcentret i Phuket. Anna börjar hugga i bentolådan. Det här är som en låda ska se ut på riktigt. Smakar bra? Emilio, han sov på hela japanska restaurangupplevelsen, så han fick ner som en happy meal. Hoppas han är glad för det. En stor. Har du sett Emilio? Foto. Nej, han är rädd. Vad vill den ha? Bollar. Bollar.
annat miljö. I love you.